Men Kjell Broberg, du har berättat, alltså jag har nämnt det här, du är 83 år gammal och du har 12 barn. Du är gift med en kvinna som heter Ingegärd och du har 28 barnbarn och du har flera barnbarnsbarn. Jag frågade dig här, kan du födelsedagarna på alla dina 12 barn? Nej, inte så här. Nej. Måste jag bli påmind ifrån. Men namnen kan du? Namnen kan jag. Kan du namnen på alla barnbarnen? Ja, jag tror det. Ja. Ja, det är ju en utmaning. Du är ju trots allt 83 år. Men berätta någonting från din uppväxt. Hur var din uppväxt? Är du uppvuxen i ett kristet hem, söndagsskola och så här? Nej, det är jag inte. Jag är uppväxt i ett mest vanligt hem där det inte existerar någon tro på Gud. Utan det var i skolan jag kunde få höra på kristendomsundervisning. Det var all andet som jag fick uppleva som barn. Du har ju varit lastbilschaufför ända till för några år sedan. Mm. Men du berättade för mig när vi satt och samtalade att din nyfikenhet på lastbilar kom när du var väldigt ung. Ja. Det var, vi bodde ju långt upp i skogen i Torsåker-Hofors-trakten där, och det kom upp en timmerbil där och skulle lasta timmer som var framkört där, och jag var så imponerad av den stora lastbilen som bara växte och blev större medan de lastade den. Så att där kom faktiskt drömmen att när jag blir stor, då ska jag bli, vi sa chaufför på den tiden där jag bodde, och sen hängde det där med mig, och jag var så glad när jag kunde få åka med en lastbil ibland. Det kunde vara brygga bilen, det kunde vara någon annan lastbil, men bara jag fick åka en lastbil tyckte jag var på något vis himmel för mig då. Lite längre upp i tonåren fick du problem med alkohol. När började detta med att du började testa med sprit? För det ställde ju till så mycket elände för dig. Ja. Ja, det var ju ganska tidigt som jag prövade på. Och jag var nog lite blyg. Liksom, och så upplevde jag med spriten att jag varit frimodigare och vågade mera. Liksom. Ja. Kanske stöta på tjejer och lite. Just det. Men det gick över styr. Hur gammal trodde du var när det på något sätt blev en sån makt i ditt liv att du inte riktigt kunde hantera det? Ja, det var nog ganska tidigt. Ofta så blev det att jag drack för mycket så jag var för full. Va? Och många gånger så visste jag inte knappt vad jag hade gjort. Så. Ibland så verkar det som jag förstått att du kom i olag med människor. Du körde bil olovandes. Ja. Ibland fick du till och med hamna på fängelse. Ja, det gick så illa. För när jag träffade Ingegärd då väntade jag bara på en inkallelse till fängelse i 3 månader. Visserligen, det var inte några långa straff, men det var så hon fick börja med mig. Du berättade här för mig tidigare att din pappa, han hade sagt någonting, för han såg ju det här problemet som du hade, men han tyckte om du fick tag på en riktig kvinna. Ja, så. Han sa det, han att jag skulle skaffa mig ett rejält fruntimmer så jag skulle vinna ordning på mig. Och jag måste säga att jag fick den bästa jag kunde ha fått. Det finns inte maken i världen. Nej, fantastiskt. Mm. När man tänker nu, se i backspegeln, även under den svåra tiden, att hon höll ut. Ja, jag har tänkt på det själv. När jag ser hur det är i relationer idag. Ja. Så det är så mäktigt. Hon var en gudagåva. Ja, det var hon. Är en gudagåva. Det är några få som skiljer åt. Du är lite äldre. Ja, jag är 5 år äldre än hon. Men strax efter att ni hade gift er,
Så du nämnde ju om det, så kom du alltså på fängelse. Ja, vi hade inte gift oss då när jag avtjänade fängelsestraff, utan det var under giljatiden där liksom. Då kom hon och hälsa på dig på fängelse. Hon kom, hade en kompis och hennes man som skjutsade upp dit. Ulriksfors heter platsen där fängelset var uppe i Norrland. Men 1961, då gifte ni er. Ja, jamen. Och sen kom barnen. Ja, kom på rar tänkte jag säga. Ja, precis. Men du berättade också att vid ett tillfälle så var det som att hon inte orkade med dig. Och prästen och polisen, vad var det för någonting? Nej, men jag var ju bråkig när jag var full och stimmade med grannar och hon hemma också. Så hon fick ringa efter polisen ibland för mig. Och, ja, det var ju inte bättre utav det, utan det löste inte mina problem med att, utan det gick någon dag och så var jag där igen i samma. Och prästen kom också. Ja, hon hade hem prästen också, och det var en diskussion där Ingerd sa så här till prästen att det var lagom att jag tog och drack mig full, sa hon, så han fick se hur det är. Ja, kanske det, sa prästen, och det tyckte jag var för fruktansvärt att prästen så jag hade lust att jaga utanför att han. Ja, precis. Men det har jag ju. Men det kom också sån svacka i ditt liv att du kände det inte värt att leva. Du plågade som självmordstankar. Du hamnade också på psyket. Jag var på Ulleråker i två omgångar och kom hem därifrån första gången. Så då kom vi osams och då räckte jag i med tabletter, att de fick ringa efter ambulansen då och köra med ett jävla magpumpa. Men då, så, det är ett mirakel att du lever. Ja, det är det. Absolut. Du, jag tror att vi ska göra en liten paus och be att dina två söner och din dotter kommer upp och så sjunger de någonting. Mm. För att sen kommer vi in på det som hände den 8 november 1969. Ja. Som dramatiskt kommer att förändra ditt liv. Mm. Och det var ju så här med mig att jag kunde ju sticka hemifrån och vara borta och festa och supa i flera dagar. Jag veckor ibland kunde jag vara borta. Och nu hade jag varit borta någon dag och på fredag kvällen så säger Ingerd att då bad hon till Gud, för hon trodde på Gud hon. Jag hade ingen tro på Gud, men hon trodde på Gud och hon hade bett att han skulle göra folk av mig, att jag skulle bli som hon ungefär. Det hände bättre saker än så, att bli som folk. Jag vaknade upp en dag på dagen faktiskt och så den som jag hade var hos hade gått därifrån, han och hade tagit med sig flaskan där, som jag hade bistått med och som jag visste att det fanns kvar i, och så letade jag upp han där han var inte långt därifrån, och så jag gick dit och då kom vi osams där, osa på varandra. Då hände det någonting konstigt med mig, för jag fick faktiskt kärlek till den här Torvald hette han, och jag sa bara att jag kan inte slå det, så för han hade en fot gipsad, han, och han hade fått stryk tidigare och utav någon annan, och så gick jag därifrån och jag hade flaskan med mig där med en skvätt kvar i. Och så mötte jag en i backen en bil som kom med två bröder som kom in i bilen. Och då gav jag dem flaskan. För jag sa att jag här behöver inte jag någon mer, sa jag. Så gick jag. Och jag grinade och så fruktansvärt när jag gick den där gatan ner.
Och så kom jag till den där telefonkiosken som du nämnde. Och så då hade jag fått en sån stark maning att jag skulle ringa till en handlare som var missionare. Men jag hade ingen tanke liksom på frälsning eller Gud eller någonting, utan jag kände bara att jag ville träffa den där. Och så hade jag precis 2 tioöringar kvar i fickan. Så jag ringde det numret jag hittade i telefonkatalogen där i den kiosken där, och då var det i fickan. Så jag ringde det numret jag hittade i telefonkatalogen där i den kiosken där, och då var det, fick vi en röst som sa att tag 90120 för besked, och så nu, för jag sa ju att inte jag hade kommit fram på att det varit så där. Det går bra att komma fram på det, sa hon nu. Ja, men då får ni hjälpa mig, så jag, för jag har inget mer pengar, så jag. Och så hörde hon ju telefonisten hur jag grinade och stod där. Och så till slut pratade hon väl någon där som sa vi får gå för den här gången där, sa hon, och så släppte hon fram samtalet där till. Och då var det frun åt den här mannen som svarade. Och hon bara talade om att han var inte hemma. Då, utan, och så hörde hon ju telefonisten hur jag grinade och stod där. Och så till slut pratade hon väl någon där som sa vi får gå för den här gången där, sa hon. Och så släppte hon fram samtalet där till. Och då var det frun åt den här mannen som svarade. Och hon bara. Och så ville inte jag gå ut som jag var då, utan jag tänkte jag stå kvar här. Alltså, jag tog lun igen och stod med lun in i där och grina. Och så till slut var han uttråkad, den där som stod och väntade. Så han kom och öppnade dörren, och då var det en som hette Hans. Som jag kände igen, och han kände igen mig också. Och han såg mig eländig och som jag var då, lortig. Men Kjell, som var är med dig? Ja. Och så kom den andra ut samtidigt. Därför hon skulle ju ringa dit hon där och säga att han skulle komma ut. Men han gick in tillbaks in igen, för Hans hade sagt att det är nog inte mycket att prata med. Jag känner igen han, alltså han skulle ta hand om mig. Nej, så jag var så starkt inom att jag skulle prata med den där handlaren. Och så vi var dit och han bultade på då och släppte in oss då. Och så han var ju orolig för att vi inte hade någon mat hemma, om vi inte hade några pengar. Men till slut så sa han, Hans, jag tror Kjell vill bli frälst, säger han. Tänk jag. Och jag svarar liksom på något konstigt vis, jag kanske det, svarar jag. Och jag minns, du vet, den här dagen, jag förstår mig inte riktigt på människor som inte vet när de varit frälst. Men det här var som planlagt på något konstigt vis. Så att då blev du frälst. Ja, Hans hade en annan kompis där som han ville att vi skulle åka till. Han ringde dit förresten och vi skulle få komma dit. Då. Men du Kjell, jag bryter in lite här. Det här var alltså 8 november 1969. Ja. Du är 32 år gammal. Och till den här tidpunkten håller ditt liv helt på att rasera på grund av spriten. Men så blir du frälst den här dagen. Men har man hållit på så med sprit, då är det så lätt att man faller tillbaka. Hur gick det för dig? Nej, det gick bra. Du kanske har micken lite. Och det kanske att det gick bra för mig, det kanske var att jag skulle in och avtjäna ett fängelsestraff. Så att så strax efter 8 november. Ja, den 10 ställde jag in med det på fångvården i Mon. Och då är det många som säger så här, ja men i den miljön
är det ju inte lätt för nyfrälst. Men nej, det gick bra för dig. Ja, det gick bra. Jag letade upp en bibel där. Och då var det ett par av gubbarna där som såg det där och kom och skulle liksom ha lite skoj med mig där och fråga om jag trodde på Gud. Ja, och till slut sa jag varit frälst i lördags, sa jag. Ja. Och det var alldeles som att jag ställde dem på något vis. De var ett paff. Men du, vad sa din hustru? Trodde hon att det här skulle hålla för dig? Nej, det gjorde hon ju inte. Nej. Men sen kom du ut från fängelset. Det var ett rätt kort straff. Ja. Någon månad. En månad bara. Ja. Så kom du ut. Och ganska strax började du ut och vittna om Jesus. Ja, det vart ju automatiskt därför att... Och dragspelet kanske du hade med dig? Ja, det hade jag väl också. Kanske inte på en gång, men det blev ju så till slut. Men du berättade för mig, du var ute på olika möten. Ja. Och så följer då din fru Ingegärd med den nyfrälste Kjell Broberg till baptistkyrkan i Skutskär. Ja. Och det har bara gått något år då, kanske det är 19... Nej, det är bara någon månad. För att det var ju så här att de ville att jag skulle komma och avlägga vittnesbörd i fyra kyrkor här i Skutskär. I pingstförsamlingen i Gävle hade en utpost där, och så var det baptistkyrkan, och så var det frälsningsarmén och missionskyrkan. Ja. Så att... de ville att jag skulle avlägga, och då följde Ingegärd med när vi skulle till baptistkyrkan där. Ja. Och då där kapitulerade hon. Och, ja, det är ju helt fantastiskt. Ja. Och detta då 1969-1970 blev en sån radikal vändpunkt. Ja. Och sen lät du döpa dig. Ja, det... Och det var ju Kurt Johansson. Kurt Johansson döpte mig, han, ja. Fantastiskt. Vilken berättelse. Och så var jag bjuden upp till Edsbynda på evangelistveckan på våren där. Som Maranata hade här. Ja, det var väl inte Maranata, utan de var väl 1970 var det nog där. Jassa, ja. Men du, det är fantastiskt. Och sen har du efter detta gett ditt vittnesbörd i Sverige, Norge, Danmark, Finland, Amerika och till och med Israel. Ja, du med mig. Kenya, var fyra gånger i Kenya. Och det jordiska Jerusalem har du varit i. Ja, var det där då. Ja. Men du, det är helt fantastiskt. Vi skulle ju kunna hålla på länge, men tiden den rusar iväg här. Men skulle gärna vilja säga det till dig som följer detta. Det finns hopp. Glöm inte det. Det finns hopp. Amen. Det Jesus har gjort för Kjell, det kan Jesus göra för dig också. Amen. Amen. Nu får vi lyssna till barnen som sjunger här. Halleluja. Många år jag gick på syndens stig, tänkte ej på allt vad Jesus led, visste ej att just för mig han stred på Golgata. Där finns nåd för mig och frälsning fri. All min synd tog Jesus där på sig. Och Jesus, jag ej nog kan prisa dig för Golgata. Vid Guds ord i syndanöd jag kom, då jag fruktade för jag alltid sjunger.